När Mortus, de odöda, togs in i Haven var det inte många som överlevde. Och hoppet hos de som överlevde var litet. Framtiden som låg i Sektor F vilar nu hos rebellerna och frihetskämparna. Det har gått några år sedan jag kom hit som den lilla flickan jag var. Mamma sa att det inte fanns några monster. Säg det till dem.